Ja, det är varmt. Alltså man, ja, det går inte att beskriva. Det är helt underbart att se. Och... Det gör en själv att få tillbaka mycket minnen från när man själv började. Och det är på något sätt därifrån lågan kommer. Liksom, och det är kul att se. Alltså jag känner sån stor glädje. Jag har följt med dem under de här åren och jag ser vilken utveckling när de kan åka själva och glida och tycker att de är så stolta över sig själva. Jag tycker det är kanon. Allt ifrån uppbyggnaden till att jag har varit igång i ett bra tag. Och det är kul att se en dag som denna. Många ungar som några här för första gången, några har skatat förut. Och det gör en själv att få tillbaka mycket minnen från när man själv började. Och det är på något sätt därifrån lågan kommer. Liksom, och det är kul att se. Är det viktigt för dig som har lyckats och har hockey som jobb att ge tillbaka till lokalsamhället också? Absolut, det är det minsta man kan göra. Oftast är det väldigt små saker som betyder mycket. Sådana här grejer och sen på sidan av isen. Så att man försöker hjälpa till så mycket man kan. Men som sagt, med vad som helst som är möjligt. Så man vet att... En liten sak för en annan kanske betyder jättemycket för någon annan, så att absolut, tycker jag bara roligt. Jag tycker det är jättekul. Varför då? För att man får träffa vänner och åka skridskor och lära sig. Ja, först man får träna, sen det går bra. Vad är svårast? Balansen. Vad är roligast? Pucken när man skjuter. Jag tycker det är jättebra och det är kul att åka. Varför då? För att... När man åker då vet det känns lite snabbt och då vet det typ det är som när man flyger. I och med att vi bor i Södertälje så har vi många barn med utländsk bakgrund. Jag tänkte integration och mångfald. Vi har många barn, i och med att jag jobbar i skolan så vet jag att det är jättemånga barn som inte ens har prövat på att åka skridskor eller vet vad skridskor är överhuvudtaget. Så tänkte vi att det skulle vara jättebra att prova på olika aktiviteter, bland annat skridskoåkning, hockey och så vidare. Och så är det jättemånga barn som har nappat på det och de tycker det är jätteroligt där de lär sig... Både att umgås, som några har sagt här, umgås med vänner, ha roligt, lära sig åka skridskor. Göra väldigt mycket och dessutom så är det språkutvecklande att de lär sig många nya ord, pratar med varandra och så vidare. Och så är det svenskan som är dominerande här, de måste ju prata svenska, vilket är jättebra. Och vi har olika nationaliteter på is. Och hittills har vi haft, jag räknade häromdagen, 189 barn som har varit inskrivna. Jag kan säga att 150 barn har lärt sig åka skridskor. Så vissa av dem återkommer. Så att cirka 150 barn har lärt sig åka skridskor och tycker att det är jätteroligt. Och det här är tredje säsongen, eller hur? Tredje säsongen är det. Så att de flesta är ju från Ronnaskolan. Vi har haft barn från Blombackaskolan och nu försöker vi engagera andra skolor också. Hur tycker du det är att se... barnen här, när du tittar ut över isen, vad känner du då? Alltså jag känner sån stor glädje. Jag har följt med dem under de här åren och jag ser vilken utveckling när de kan åka själva och glida och tycker att de är så stolta över sig själva att de kan åka utan stöd. Och så tävlar de med A-lagsspelarna här och kullar dem. Det är så underbart att se att det ger väldigt mycket.
Nej, men det är jättekul. Det blir som en inspirationskälla. Man kommer ut och ser hur roligt de tycker att det är. De kanske inte är många som inte är uppväxta med hockey så nära som vi i Sverige tar ganska mycket för givet. Och jättekul att så många barn är här och kör. Och som jag sa, det är jättekul att få vara med. Och man får se det som inspiration, eller det blir som inspiration för en själv. Är det viktigt när man själv har det som jobb att spela hockey att även kunna gå in och göra någonting för lokalsamhället? Absolut, så är det. Jag tror någonstans att idrotten är ju det som får ungdomar på rätt väg i livet, eller snarare att de inte hamnar på fel vägar i livet. Så idrott är jätteviktigt, speciellt ungdomsidrott, och då är det viktigt att vi som A-laget, inte bara i Södertälje utan inom alla idrotter, föregår med gott exempel och är bra förebilder och ställer upp för barna. Man vet själv hur man tyckte det var när man var mindre, att när de lite äldre grabbarna kom ner och visade sig och var med och sådär, och det betyder jättemycket, så att det är kul att man får ge tillbaks. Och rent när du är ute på isen och ser alla glada barnen, hur är känslan i hjärtat? Ja, det är varmt. Alltså det går inte att beskriva. Det är helt underbart att se. Och sen nu brinner jag för hockeyn, och se alla ungdomar som älskar hockey också, eller tycker att det är kul att vara på isen, då blir man ju ännu mer glad.